Vi tar och gör oss en eh, liten testning på struktar så vi gör ett nytt projekt som vi kallar för eh, 8.1 Strukt. Ny fil till det där. Vad tyst jag är. Vad trevligt. Så, jag har gjort en ny... Äh, en nytt program här och äh, det jag vill ha är att äh, vi ska göra oss... Jag tänker mig som så att vi gör en datatyp som heter person. Så det är person som jag vill använda mig av och äh, Person ska vara en strukt så jag vill liksom samla all information om just en person och lagra den här i en strukt. Så jag tänkte vi tar och gör det där. Eh, låt oss säga som så att vi gör en så kallad eh, public strukt. Har vi där nere. Och kallar den här strukten för person. Nu skriver jag vilka datamedlemmarna ska vara i den här strukturen. så jag vill att man ska kunna ha ett namn. F-namn kan vi kalla den. Jag vill att det ska finnas ett förnamn och vi ett efternamn. Jag skriver ungefär på samma sätt som vi brukar göra. Public short skostorlek till exempel. Vad kan vi ha mer? Vi kan ha... Ja, vi har väl knappt använt... Jag eh, har väl knappt använt våra polska värden. De som kan vara sanna eller falska. Sådär. Eh, jag har en strukt här uppe. Nu heter klassen strukt, det kan bli lite förvillande det här men nu är vi i strukten person som vi har i alla fall här som vi håller på att greja med. Jag skriver public därför att jag vill att saker här inne i den här ska kunna komma åt medlemmarna i min strukt. Vi tar väl och fyller den här strukturen med lite data. Eller rättare sagt fyller personen med lite data. Personen i det här fallet heter p. Jag har en P, P är en person och person har de här datamedlemmarna. som jag vill komma åt datamedlemmarna i min struktperson så skriver jag P. Och där kommer alla datamedlemmarna upp. Låt oss säga att förnamnet på den här ska vara Christian p. E namn alltså efternamnet på den här ska vara Olsson. Vidare så har vi p.skostorlek. Ett ögonblick så ska jag kolla vad jag har. 43er. Och sen så har vi p.gift. Kolla på fingret. Japp, yep, det verkar vara true. Sådär. På det sättet så kan vi då skapa en strukt och en strukt är helt enkelt en samling information om någonting. Om jag vill extrahera ur en person de datamedlemmarna som jag är intresserad av så kan jag då använda en strukt exempelvis för att göra det där. Vi kan väl ta och skriva ut lite på skärmen om vad vi har hittat. info om min person. Sådär och så skriver vi ut rightline, namnet på den här personen. Och då tycker jag vi kan vara så trevliga att vi skriver ut både för och efternamn. Och då gör vi det här konkatenerat så vi skriver ut p.f-namn. Och på det konkatenerar vi ett mellanslag. Och på det konkatenerar vi p.e namn som då är efternamnet på den här personen. Vidare så kan vi ta och skriva ut skostorlek. Och den får vi genom att säga plus för att vi konkatenerar. och det vi konkatenerar på är p plus skostorlek. Och på samma sätt så kan vi då säga om man är gift eller inte. Gift kolon och vi och konkaternerar på det här p.gift. Lite en liten felstavning där. Sådär. Eh, rent på en mer allmän detalj förresten. Som ni kanske har märkt så under tiden som vi håller på och skriver kod så är datorn inga lugna. den är inte lugna så den gör saker hela tiden. Under tiden som jag skriver så ligger den här och liksom halvkompilerar mitt program i bakgrunden hela tiden. Det är därför jag kan få såna här fina felmeddelanden då. Märka upp ord på liksom såna här sätt. Sånt syns ju bara om man har skrivit något fel. Så under tiden jag håller på och skriver här så liksom halvkompilerar den min programvara i bakgrunden hela tiden. Och liksom ger mig hinten att jag har skrivit fel på samma gång som jag faktiskt skriver felet. Sådär, här har vi info om personen. Namnet är Christian Olsson, skostad 43 och gift är satt till true. Så på det där sättet så kan vi då skapa oss en strukt och liksom samla informationen om det som vi vill spara i en dataklump. Jag kan nu om jag vill skapa mig en ny person, personen eh, personen p och jag kan skapa med en person o, och jag kan skapa med personen granne och så vidare också. Men på det sättet så kan jag då skapa en strukt eller instans av en strukt rättare sagt och använda rakt upp och ner i mitt program. Ett bra sätt att samla information på.